Föreningen vill här då att loggan ska bli så stor som möjligt. Förhållandet mellan höjden och bredden ska vara oförändrad. Så då får jag titta på då breddskalan här då 3 och 12. Hur mycket större är bredden här på fickan i förhållande till bredden på den här loggan då? Så då tittar vi på breddskalan. Så där sätter ni någon snutta för breddskala, kanske inget vedertaget uttryck. Då tar jag 12 delat med 3. 12 delat med 3. Så den är då 4. Så den här bredden är 4 gånger så stor som den bredden. Då ska vi se höjdskalan då. Den är då 14. Delat med 4. Och den är då 3,5. Så höjdskalan är mindre än breddskalan. Alltså måste loggan förstoras enligt den mindre skalan då, alltså höjdskalan. Bredden blir då 3,5 multiplicerat med 3,0 lika med 10,5 cm. Och höjden är ju då den maximala 14. Så svar, måtten på loggan blir då bredd 10,5 cm och höjd, den är 14 cm. Så den här bredden på fickan kommer inte helt att täckas av loggan, utan det blir lite grann tomt här på båda sidor här då. Så.